Det är som min son. Vi bara hitta igen honom. Nu är det det där med glasögonen. Ser du den? Man borde kunna det, men det är ju så när man blir... Det fascinerar när man blir äldre, så när man passerar 65, att man... Plötsligt sitter man med sina kompisar och berättar samma jävla gamla historier som man har berättat så många gånger förut. Men det gör ingenting, för man också passerar 65. Då kommer man inte ihåg att de har hört det. Eller det här kanske man sitter med sina kompisar och så sitter man och berättar samma jävla gamla historier som man berättar så många gånger förut. Men det gör ingenting. Vi ska ta en sång som vi lägger på Svensktoppen. Inte med mig eller med oss. Jag spelar in den i alla konstellationer. Fan, man kommer in på Svensktoppen. Sen kommer någon östen med jävla resten eller någon och spelar in den. Och in på Svensktoppen direkt. Blir man då bitter som norrbottning? Nej, man vet att det är så där det går till. Det är som en grupp vi hade hemma som han var väldigt sjuk på slutet. Pressen kom dit, han skulle få nattvard. Men han var så dålig så han fick nattvardsvin. Han fick inte i sig, rann utanför och säger, men det ska jävlas in i det sista. Men jag tror när jag har hört den här så sjunger jag med på den. Man har väl sitt i Jämmerdalen. I slutet av augusti föddes jag. Men var det året när det just i slutet av augusti bara regnade varenda dag. Sen växte man väl upp och blev äldre. Ja, man har ju knappt något annat val. Och ända sedan den första dagen hade man släntrat om. Släntrat kring den var Jämmerdalen. Men det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. Då man drömmer om Paris, stannar man på något vis lik förbannat i Hudiksvall. Så småningom så börjar saven stiga. Och man sökte sig en livskamrat. Något som uppfinnes normen om en dålig partons form. Om en karl jag skunnar mig om. Men inte blev det som man drömde. Då när man var 17-18 för. Jag minns jag tänkte häromdagen att hon liknar ju karl Jan. Och lagar mat som dålig parton gör. Kan bara sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris, hamnar man på någon bevis lik förbannat i Hudiksvall. Ja, man ligger där och sussar sött i sängen. Och man vet ingenting om morgondagen. Rockradion igång. Och så väljs man av en sång. Men då vaknar man till Jean Banan. Ja, då gömmer man sig under täcket. Och man tänker livet är alltid en jävla kamp. Ja, då är det ingen lek. Och sen så kommer dagens ek. Och den pratar om Donald Trump. Så det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris, hamnar man på någon vis lik förbannat i Hudiksvall. På gitarr, Leo Holmberg. Sen har vi, jag har en skiva, men jag ska göra en skiva som jag har gjort, fast, eller jag har många, fast det är samma skiva. Det kostar 100 kronor. Och sen tackar vi Johan och hela gänget och de här himla, att vi fick komma till dem och säga jättetrevligt. Vilken publik ni har varit. Vi ska ta en sång till och sen blir det en refräng och då, eller en vers till och då vill vi att ni är med på den igen. Ni som sitter här ibland publiken, ni kanske tror ni har det trevligt, men ni ska vara måttligt glada, ni har säkert vattenskada i kåken när ni kommer hem igen. Alla ni karar som sitter här och hoppas och drömmer för öppna spjäll, det har ni ingenting för att ni sitter här och gör, för det blir ändå ingenting ikväll. Så det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris, hamnar man på någon vis lik förbannat i hör.
glömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris, hamnar man på något vis lite förbannat i Hudiksvall. Alltså det vi spelar i Dala Sjö. Och de sjöng bra, bägge två där. Men det här är ju lättare i Kristinehamnsläget. När det blir så här. Jag spelade Kristinehamn en gång och då var det fantastisk publik. Precis som ikväll. Men när det skulle sjunga så var det som här. Folk satt och nöp igen och skulle fan inte sjunga. Och vi tänkte, vad är det för fel på dem? Och då förstod vi sen, de var blyga. För vi hittade en sån fantastisk diktsamling i år sedan. Sen en värmländsk poet som hade skrivit dikter på värmländska. Han hade skrivit en dikt om blygsel. Och det var så fint. Och de tänkte oss att jag kan värmländska, så var dikten så här. Blyg. Det är en. Om en går på en värmländsk vinterväg om kvällen och har reflexa i ficka. Så du plockar upp reflexen i ficka. Och så sjunger vi. Hör det in. Lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på något vis likt förbannat i Hudiksvall. Bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. För om man drömmer om Paris hamnar man på något vis lik förbannat i Hudiksvall. Lik förbannat i Hudiksvall. Lik förbannat i Hudiksvall. I bästa fall yeah! En jättestor applåd igen till Ronny Eriksson och Leo Holmberg. Ja, men tack. Det är så. Det är så här det är. Jag missar.